vatten, Eskil. Då mår du bättre imorgon. Ja. Nej, men det är bra. Vilka är dina skor då, Eskil? Fina. Vita. Har du inte glömt något då? Så jag kan suga imorgon. Du kan ta den andra flaskan med om du vill supa imorgon. Hej då. Hej hej. Hej då boys and girls. Ja, Eskil. Vi syns. Det gör vi. Kanske. Man kan ju alltid dö. Vi syns imorgon, Eskil. Kanske. Kör. Ja, kör. En kram till dig för du går på min skola. Hej då. Hej då. Ja. Nej, men nu kommer det där. Klarar du det då? Jag bor under. Under vad då? Fille. Du bor inte alls under Fille. Det gör du inte. Vad styr du med? Jag är granne. Du bor inte alls här nere. Jag är granne. Ja, inte med Fille. Nej. Har 10 hundar. De skäller. Och Va? ska du öva imorgon? Va? Ska du hit imorgon? Jag vet fan. Imorgon det är krök. Mår du bra eller? Man kan bli glad som fötterna. Inte inne. Jag står i filmen. Hej hej. Vänta ett tag. Varför du granne med mina halvsyror? Man borde exakt likadant. Nedanför. Nej, det tror jag inte. Nej, de bodde i samma hus som Ska Hampus. det gå? Hampus ja. Ska det gå? Gå. Ska det Man gå? kan flyga. Va? Ja. Jag ska bara fylla min vattenflaska. Vi fortsätter. Resan kan ta väldigt lång tid. Ja. Man vet aldrig, man kan hamna i Frankrike. Där har de ingen vatten, man kan bygga. Vi kan ju höras imorgon klockan 7. Ja. Då hörs vi imorgon klockan 7 då. Ja. Bra, tja. Ja, så är det till Frankrike. Vad ska vi göra där? Ska vi göra det? Man får göra. Man kan kolla på Eiffeltornet. Vad sa du? Man kan kolla på Eiffeltornet. Och dricka. Det kan man göra. Kille. Krök imorgon. Krök imorgon, Eskil. Hej då. Hej då. Vad är klockan? Jag kommer ihåg den här klockan på mitt 11. Klockan på mitt räckte. De som signal eller? Hur mamma gör. Vi syns imorgon, Eskil. Ja, Tja då. vilka ska jag kolla med imorgon? Va? Vilka ska jag synas imorgon? Kanske, ja. Kanske alla, hela gänget bara. Men mest jag. Mest Ja, eftersom jag följer med honom så kanske det blir mig med. Om någon frågar så är jag hans kusin. Ja, jag med. Va? Du är inte hans Vi har alltid kusin. velat vara som dig. Jag snoppar inte du. Va? Jag har Han hans pratar kusin. inte med dig. Och du har ingen snopp. Inte det gå. Alla vill bli som mig. Inte Jag jag. frågar. Jo. Jag funderar på vilken väg jag ska gå. Jo, sa jag. Du kör tasken för mig. Är det värt att gå till centrum? Men du vill bli Vad ska som vi mig. göra Är där? det någon som vill gå Så är det bara. Nej, du kör tasken för mig. Så är det bara. Du vill Jo, bli jag som måste mig. dra hem för du kör tasken för mig. Eller ska du till centrum? Ska vi till centrum? Ja, jag tror det. Då går jag också. Men klockan till sen? Nej.
Klockan är fan 9:30. Va? 11. Shit. Ja, då måste jag fan dra nu. Tror jag. Var ska du? Måste. Vart går du? Jag går nästan. Klockan är 10:30. Va? Ja. Vadå? Klockan är fan bara 11:20. Bara. Tänk om det skulle vara 5 år. Vad ska din mamma säga? Nu kommer jag 10:30. Jag ska bara... Icing bajsing. Lilla dig, du får ont i magen. Skrattar du åt mig? Varför skrattar du åt? Det är en spegel på Någon som ska med eller? Jag är så ofta. Vi går ut nu så här kör Peace out, lite. Westside. Nej. En liten Vi stund. ska ut Men sen. ändring är kvar. Vi ska ut sen. Vi går ut, vi ändring. Vad går ut här ute? Kim, han kommer. Gör som du vet, han kommer nästan. Va? Ja. Fan, Eskil, går det bra eller? jag ska följa helvetet hemma. Jag går in i centrum. Jag går med dig. Jag försöker. Klockan blir mycket.